Suits-stjärnan Meghan Markle och prins Harry har haft en tung start på deras kärleksrelation. Och nu verkar nya orosmoln dyka upp. Meghan ska enligt uppgifter vara livrädd för att privata bilder från hennes tidigare äktenskap ska läcka ut till allmänheten. Men trots rädslan har hon valt att lämna prins Harrys sida och återuppta inspelningen av Suits på andra sidan Atlanten.